Jag heter Jens Nilsson, kommer från norra Sverige, socialdemokrat. Kom in i Europaparlamentet på en av de extra platser som Sverige fick när vi fick ett nytt fördrag. Så jag har varit här ett halvår. Jag sitter i utskottet för regionalpolitik och utskottet för fiskepolitik. Och det är de två frågorna jag ägnar mig mest åt här i parlamentet. Jag brinner för en politik som låter hela Europa leva. Skapar jobb och sysselsättning i hela Europa. Och ta tillvara människors potential. Alla människors potential. Det jag pratar om är en socialdemokratisk politik naturligtvis.